jag var liten och sprang som ett irrbloss bland träden. Det här projektet startade faktiskt så tidigt som 2010, sommaren 2010, när Per Johansson mötte upp mig då i en hotellobby och berättade att han hade en plan för att sätta igång med ett nytt projekt för Glada Hudik-teatern. Varför jag valde just de här killarna att skapa musiken var att jag hade lyssnat på Salem en lång tid och tyckte att han skulle vara perfekt att vara med just Glada Hudik-teatern och skriva. Och att träffa Pontus och Salem gjorde det ganska enkelt, för att jag jobbar mycket med intuition och jag behöver inte ha så många möten, utan vi fann varandra snabbt och på den vägen är det. Det var kanske 2 veckor senare som de fick den första färdiga låten, Lyckans brunn, för att de skulle ut på sin 15-års turné. Sen har det gått 2 långa år, men nu står vi här. Ja, projektet är i hamn. Där man kan vara på sitt sätt. Det intressanta var att musiken är det som kom till först. Så manus och rollbesättning och egentligen hela fulla nya storyn, den fanns inte. Så att musiken har funnits med ganska länge och byggt upp saker och ting. När det sen då kom upp en idé att vi borde göra en skiva på det här som släpps innan själva premiären av själva föreställningen. Och då kan man göra på lite olika sätt. Sätta upp en mikrofon framför scenen och banda vad som sägs. Eller så försöker vi göra det som vi är bra på, att göra ett litet en större produkt som är någonting annat än upplevelsen man får av att gå och se dem på teater. Precis. Så då började vi tänka att vem kan vi tänka oss skulle sjunga de här låtarna som finns? Det började egentligen där, så vi hörde av oss till Hasse Alfredsson som vi tyckte skulle passa väldigt bra på en låt som heter Hundens bästa vän. Ja, det fanns väldigt mycket kopplingar och han sa ja till våra glädjerop. Ja, verkligen. Ja, det var som att bli barn på nytt lite grann. Hundens bästa vän är en hund. Och efter det då fick vi ju ganska mycket självförtroende, så då började vi höra oss till alla andra som vi tyckte skulle passa på de låtarna som vi hade skrivit, och alla sa ja. Men sen nu framöver på själva föreställningen så är ju Glada Hudik-teatern de som framför. Precis. Alla låtar, och de är ju skrivna i grund och botten till Glada Hudik-teatern. Så nu är det de som tar över här. Skivan tillför dels att det är en väldigt bra musik som gör att föreställningen blir väldigt levande. Men skivan i sig är ju en manifestation på mångfald. På skivan finns det kvinnor, män, unga, gamla, homosexuella, utvecklingsstörda, alla typer av människor. Och det är det vi vill manifestera med hela föreställningen också. Att olikheter gör samhället mer dynamiskt. Och därmed tror jag också bättre att leva i. Nu tillhör den alla. Eller? Kasta loss, tomteblås, nu drar vi till landet och